Som liten hamnade jag ofta i slagsmål. Började redan i första klass, när jag som nyinflyttad från Lomma inte lät som de andra barnen. Jag bräkte och rullade på ärren. Och det var ju kul, tyckte de. Dessutom hette jag Bång. Och det kan man rimma på. Bångfjong, långkalsong. Eller favoriten. Skvallerbytta bing bong, går i alla gårdar, slickar alla skålar. Okej, kanske kul ett tag, men varenda rast och dag, då brann jag, för jag hade temperament. Tände på alla cylindrar, eller som jag sa då, blev gramse. Började blint väva runt på allt och alla, små nävarna snurra som en väderkvarn, nerifrån upp, runt, men jag flög efter på skolgården. Måste sett roligt ut. Men inte lika roligt när han i kapp. Hamnade på marken i lekparken, bland spark och slag och en häcklande hord, tills fröken kom. Eller någon fick näsblod. Oftast jag. Men hellre näsblod än alla öknamnen. Dumbo, elefantöra eller Musse-Pigg. Vet inte varför yta kan såra så djupt så skorpan fastnar i själen. Men pappas fotarbund berättar hur jag skämdes. Försökte dölja. Kamma håret framåt och över. Men det är precis så man blir en gigantisk pingisboll. Och det var ju också kul, tyckte de. Tills jag hann i kapp. Sluta, snälla sluta, skrek Marie bredvid mig efter ännu ett suddgummi, ännu en tuggad pappersbit, ännu en glasspinne, en kudde, en boll, linjaler. Var hon rädd för. Fast tuggummi i håret var värre om man mätte ångesten i sluta. Men sluta fanns inte på kartan, för det var ju bara på skoj och Marie förtjänade det faktiskt. Som alltid räckte upp handen. Som alltid hade rätt på proven. Som alltid var bättre. Så avundsjuk måste leta fel. Och elak hitta på en hel del. Har ni inte lite överbett? Ja, liknar en bäver. Klakrotta, kolla fötterna, size 48. Och vet du, man är inte trevlig. Hon är bara smörig. Och man är inte bäst. Hon är bara plugghäst. Och man är inte så, hon är så, inte så, inte. Jag minns inte. Men jag minns att sluta fanns aldrig på kartan. För det var ju bara på skoj och så kul när hon grät. Roland grät aldrig. Eller skrattade. Roland kräktes på vägen till skolan, som han lärt sig hata mer än sina plågoandar, men mindre än sig själv. De hade ju rätt. Han var värdelös, äcklig och ful. CP, UFO, Miffo, Mongo. Rösterna ekade in i skallen, varje ord grävde sig djupare. Och som droppen urholkar stenen kröp mörkret in i hjärtat. Sakta förvandlades han till en vålnad, skuggad av hans enda vänner, ensamhet och sorg. Förlåt, sa han ofta. Till och med hans blick bad om ursäkt för att han fanns, för att han var i vägen, trots att han strök längs väggarna eller backade. Så långt innan bara kunde, in i den där hörnan utanför paviljongen där han alltid stod på rasterna. Dag efter dag, vecka in och år ut satt ingen bredvid Roland. Fast en del satt på honom, vissa vände sig om, andra gick åt andra hållet, de flesta såg rakt igenom. Förutom de coola, som jagade honom hela vägen hem. Som stal hans byxor på gymnastiken. Som enda stal hans hoj, fast bara på skoj, men inte för Roland.
För den dök aldrig upp igen. Inte ens efter föräldramötet där alla hade snälla barn och ingen hade sett något och ingen hade hört något. Och ingen visste varför Roland en dag bara var borta. Jag tänker på Roland ibland. Undrar vad som hade hänt om jag, om skolan, om bara någon hade stått upp för honom. För sent nu, men aldrig för sent för att hjälpa en annan. Vi måste stå upp för hon som lärt sig älska mamma och pappa hinner inte laga mat, pizza och glass varje dag. Hon som är så irriterande tjock och får skylla sig själv om hon dör. Hon som låser in sig på rasterna. Hon som berättat minst 1000 gånger. Hon som gråter sig till sömns. Stå upp för han som kom ut och nu van blir kallad bögjävel och korvstoppare och manshora. Van blir insparkad i skåp. Van får huvudet nedtryckt i toaletten. Men som ändå aldrig kommer fatta hur halva skolan bara kunde stå och titta på när han blev fasthejpad vid ett träd. Stå upp för flickan vars föräldrar inte har råd att köpa en Michael Kors-väska. Och som tror det är därför hon blev utfryst. Därför hon inte fick vara med i Lucia-tåget. Därför hon aldrig blev bjuden på klassfest. Flickan som nu känner hon hellre vill bli slagen än ignorerad. Stå upp för pojken som enligt klasskamraterna aldrig borde blivit född eller ens kommit hit, jävla parasit. Stammapan med mikrofonhår. Den där efterblivna dampungen som säkert har AIDS. Han som det är ballt att spotta snus på. Han som kommer sluta på socialen. Stå upp för tjejen som kallas emo. För att hon gillar blått hår, svart smink och kass punkmusik. Hon som vet allt om Cipramil och Prozac. Men ingenting om kärlek. Hon som inte känner något längre när hon skär sig. Hon som fantiserar om att hoppa framför ett tåg. Men inte vågar. Stå upp för pojken som ännu inte fyllt 6. Men redan bytt förskola 2 gånger. Pojken som vill ha feber. För han vill inte till dagis längre. För där är alla så dumma. För där blir man bankad med pinnar i ansiktet. För där drar de av en byxorna och... Mamma, är det sant att pappa försvann på grund av mig? Stå upp för den där söta tjejen som tycker hon är skitful. Som ångrar hon skickar den här bilden. Som inte legat med Gustav Erik eller vad fan var det nu hette de ljög. Hon som blir kallad hora för sin outfit. Kallad hora om hon säger ja och kallad hora om hon säger nej. Stå upp för 13-åringen som blev en 100-sidig skolrapport. 6 år inferno med stampade glasögon, blåmärken och bitmärken, kastad matlåda, krossad mobil, avslitet hår, ratad och retad, puttad och piskad, hånad, hotad, hatad, hetsad, häcklad han. Som fick höra på 18 olika sätt och han skulle avrättas. Men han före dem. Stå upp för hon som är varken ful eller snygg, varken tönt eller bitch. Stå upp för han som är varken räk eller flodhäst, varken dvärg eller långben. Stå upp för hon som är varken Lacoste eller H&M. Stå upp för dem som är varken si eller så, varken bu eller bä, men som ändå blir mobbade. Bara för att barn är barn. Det är bara ord. Och bara på skoj. Eller något. Stå upp för dem. Le mot han i hörnan. Bjud han på ditt godis. Se hon som ingen ser. Sätt dig bredvid. Säg hej. Hjälp dem som blir påhoppade. Skrik sluta. Eller gå emellan. Var en skvallerbita bingbong. Berätta för alla. Och anmäl. För många vågar inte själva. Och då måste du och jag och alla vi andra stå upp för dem. Stå upp för de tysta.